1000 subs. Fixat. Vi har inte så pengar. Men jag vill ju ha hallon. Jag menar yoghurt, det fick vi visst också. Hallå grabben! Hjälp mig! Men vad fan är det här? Hej, ta den här och spejta på baka pizza. Det tror du alltid fick mig va? Har du hört talas om skottsäker väst? Hej! Mitt namn är Erland och jag vill bara säga att vi är så glada! För att ha 1000 subscribers, vilket är skithäftigt för oss. Jag kan inte visa på fingrarna, men det är så många subscribers. Tack. Tack som fan! 1000 subs. Skål. Tack! Tack så jättemycket. Hej. Vad kul att de hade 1000 subscribers och så nu, men... jag suger ut en sug och dasen, de är asdåliga. Men det klipp han bort sen. Monty Fenton däremot, mycket, mycket bättre. Så subscriba till oss. Där är länken typ, det var därför jag gjorde den några år sedan. Så bara, yeah. Nu ska jag gå och skita. Jag är ju ingen talare, men... Jag har inget tal, men jag vill i alla fall tacka er för att ni kom hit och många av er har hjälpt till genom åren att göra filmer på ett eller annat sätt. Vi har Anton här som var med under Sagan om ringen inspelningen och försökt övertyga oss om att det blir inget bra ljud i en så här liten lokal. Och jag ska vara Erland som alltid varit lite av skitstöven. Nej, han har varit... utan Erland och utan Oscar så hade det inte blivit någon liten skogsfilm där vi kastade stolar som galningar. Tack Erland och Oscar. Och utan Erlands mobil och så hade det inte blivit några filmer heller. Tack för att kolla 50. Och sedan har vi ju fått lite andra människor på vägen. Oliver som har varit Frodo. Vi har Ola som har haft bil och kunnat köra oss. Louise som var den enda tjejen vi kände som inte med oss. Och de där tre, de är bara kvoterade hit. De måste ju bli idioter med oss. Han är en av få här inne som han är känner till Jonny Lander. Jonny Lander! Jag vet också. Jag vet vem det är. Jonny Lander till president 2013. Klar. Och våra vänner i Monte Canton som tänker väldigt mycket tekniskt. Vadå vänner? Jag tror du menar fiender. Vi är på starta krig. Vad är mer tomat? Jag skulle kunna säga fina saker om allihopa. Men det vill du. Ja, jag känner inte för. Kan du säga att jag är snygg? Nej. Ja, det är lögnat. Vidrig. Tack. Det var. En applåd. Tack. Jag hoppas det finns vad du gör. Vad har du att säga om den här kvällen? Tina, detta är en skräckfilm. Hjälp! Fan vad äckligt. Det första du gör när du kommer hem det är att onanera till det du har filmat. Och sen lägger du... Men då måste jag filma mer av detta. Mer av mig. Mer av mig.
Pratar om en fest. Ja. Oskar, vad har du tyckt om maten ikväll? Asigt gott för helvete. Och du ska ha stryk åt det, för du ska skit för min skit. Han filmar. Idiot. Så jävla dum. Men vad ska jag kunna? Anton, vad tycker du om maten ikväll då? Nej, det var inte gott. Inte gott. Jag får ju ett betyg. Nej. Tio av tio, vänta. Väl utförd uppsats. Fair enough. Det är Oscar uppsatser de andra. Som alla vet är skit. Oliver. Fem toast. Du kollar min sån lista. Åh nej, det är Oscar. Det är Oscar. Come on Barbie. Let's go Barbie. Kör vi? Johan, ta inte på honom. Ta på dig själv så länge. Fredrik. Jo, Fredrik. Det är jag. Och jag skulle bara tacka dig från Montefianton och psykakuten, men mest Montefianton. Så vill jag tacka dig från djupet av mitt hjärta och min cancer. Jag har jättenuttu. Hur är det? Är det bra med jättenuttu? Hur bra? Är det jättebra? Nej, det är pyssling bra för mig. Hur är det med lille jättenuttu då? Mår han bra idag? Jag mår bra. Ja, det är bra.